vi förstått är vår webb ett jättehav att navigera på. Och konsten är att kunna hitta rätt och använda de söksystem som finns på ett smart sätt. Internet har ju många sofistikerade söksystem och nya tillkommer hela tiden. Vi har ju redan sett en del av dem i förra avsnittet. Man kan likna dem vid robotar som går ut dag in och dag ut och letar upp sidor över hela jorden eller av utvalda servrar och indexerar dess innehåll på något sätt och därefter gör det mycket enklare för oss användare att snabbt komma åt informationen vi vill åt. Men nu ska vi lära oss att utnyttja en av dem, det vill säga AltaVista, och det är en av de mest populära. Och det gör vi genom att använda de generella sökregler och knep för att ta oss till rätt ställe. Det hjälper inte alla gånger att ha rätt verktyg, man måste också kunna använda dem på rätt sätt. I AltaVistas fall så har man då, som vi har sett adressen på här tidigare, lagt upp sidan som så att vi har en möjlighet att söka direkt här i mitt på skärmen. Och är vi nu nybörjare så kanske vi kan söka efter det och lära oss mer. Internet för nybörjare. Och trycker jag på knappen för submit, som betyder skicka med iväg min förfrågan, så får jag då tillgång till ett svar. Det vill säga en hemsida som skickas hem till oss fast bygger på den information jag gett i det här svaret. Den tekniken bygger på någonting som heter CGI. Och då ser jag att det var nybörjare som var 1813 träffar och för var nästan 1 miljon träffar. Internet var nästan 8 miljoner träffar. Jag får då tips på sidor jag kan gå till. Friluftstips för nybörjare. Och här har jag någonting som heter snabbsökningskurs för nybörjare. Och som ni ser så har jag repeterat det här, så jag har varit här tidigare. Så att jag går på den länken. Jag ser också exakt länkens innehåll här. Och kommer då till någon hemsida någonstans på internet. Som då handlar om det här med internet för nybörjare. Surfing Safari, en länkad snabbkurs om webben. Och på det här sättet så kan du läsa om internet och mycket av det vi pratar om här. Statistik och URL och ja, vår webb. Här kan jag alltså i lugn och ro läsa mig till mer information. Och jag kan notera att svenska universitet började använda internet för datapost och news i slutet av 80-talet. Vill jag veta vem som har skrivit det här? För källan är naturligtvis intressant för att jag ska kunna bedöma hur mycket sanning det är i det som står, för allt på internet är ju inte sant. Då går jag enklast längst ner och ser oftast en knapp som leder mig till högre upp. Gå tillbaka till huvudsidan står det, och huvudsidan är den bemärkelsen att den ligger på den server. Och här ser jag att det är biblioteket i Karlskrona som har skrivit det här. Och det kanske är någon tjänsteman eller någon elev eller någonting som har gjort en uppsats och lagt ut på internet. Jag ser också till adressen här uppe att jag är inte på allra högsta nivån. Jag är inne i ett bibliotek som heter BIB och en fil som heter Index. Och nu om jag gör en hierarkistisk sökning så kan man oftast skala bort en del av det här. Säg att jag nu vill se vad som är på toppen. Ja, då tar jag bort med backstegstangenten all information fram till det här snedstrecket. Och har bara huvudadressen och trycker på returtangenten. Och då får jag då huvudsidan, inte bara som rekommenderas mig, utan hela huvudsidan för högskolan i Karlskrona. Som vi då var inne i biblioteket alldeles nyss. Men här fanns det då institutioner globalt och så vidare. Och det är ett sätt att söka sig fram. Nu hoppar jag mig ifrån ämnet lite i och med att jag var intresserad av internetkursen när jag sökte mig. Men på det här sättet är det enkelt att ta sig till olika ställen och hoppa. Om vi nu ska ta ett annat exempel och gå tillbaka till AltaVista, så går jag då till min söksida här igen. Ja, låt oss säga att det här exemplet var ganska lämpligt för att det var tillräckligt få jag kom rätt dit jag ville ganska snabbt för att jag hade valt rätt sökbegrepp. Men låt oss säga att jag vill ta reda på mer om EMU. Och om jag bara skriver EMU här så kommer ni förstå att EMU på internet, ja, det kan betyda väldigt mycket olika saker och det blir väldigt mycket träffar. I det här fallet så var träffarna ungefär 22 000.
Och det blir då lite svårt att bläddra igenom det. Det är inte så stor skillnad för mig att sitta timmar och läsa igenom 22 000 sidor än att sitta med 20 eller 22 miljoner sidor. Så att man får försöka ändra sig, och skriver man då till exempel EMU-samarbete i förhoppning att det ska vara ett svenskt ord och lite mer avgränsat, och trycker på submit, ja, då kommer man inte så vidare mycket längre. Man får samarbete på 20 000 ställen och EMU på 22 000 ställen. Vi ser att den första sidan var i alla fall svensk som vi kan gå till. Men jag vill ju veta vad EMU är, och jag vill inte sitta och läsa olika artiklar om olika inviter inför jordbrukspolitiken i det här, inom ramen för EMUs samarbete. Ja, jag försökte vidare. Valuta samarbete. Gav det någonting? Ja, jag fick endast 2 träffar. Jag har höjt graden lite här. Och då kan man då se att det inte gav särskilt mycket heller. Affärsvärden och register. Ja, jag vill ju veta det där med EMU. Så att jag försökte vidare. Och nu tänkte jag, om jag skriver europeiska unionen, vilket är svensk bestämd beteckning, och valuta, så kanske jag ändå bringar in det lite bättre. Och då får jag en hel del träffar. Jag får unionen 853, valuta 1000 och europeiska ungefär 6000. Det är i alla fall mindre, men om jag går vidare här så ser jag och försöker leta efter den seriösa adressatorn. Här har jag till exempel skolinternet.telia.se, vilket jag vet är en seriös lämnare av information och som i stor skala börjar användas i våra skolor. Och då kan jag naturligtvis gå ner och leta där. Och här har vi då mer allmänt om Europa, EUs hemsida, länkar till olika länkar, EUs vitbok, Maastrichtavtalet. Men jag hittade även, om jag skulle gå vidare i de här länkarna, inte riktigt till EMU-samarbete. Så att jag gick helt enkelt tillbaka till AltaVista och tog en ny sökning. Och den här gången så tog jag inte en vanlig enkel sökning här, utan jag gick till knappen för advanced, det vill säga avancerad sökning. För nu har jag varit och hämtat alla ord, alla sidor som har ordet europeiska, alla sidor som har ordet unionen eller alla sidor som har valuta, oavsett om de är tillsammans. Och sen har den sorterat efter de som de förmodligen hittar mest av de här orden längst upp. Men går jag till advanced så kan jag göra en sökning där jag ringar in att det måste vara flera ord för att sidan ska visas i det här indexet. Så om jag nu söker på selection criteria här, monetär, och det har betydelse om det är små eller stora bokstäver, and som är kommandot till databasen AltaVista att berätta att det både ska vara and och union. Så alla sidor som har ett ord av de här kommer alltså inte med. Och sen ringar jag in det lite mer. Jag skriver and mellanslag EMU and Sverige här. Och nu har jag alltså ringat in de här 4 orden som måste vara med på sidan. Och trycker jag på knappen längst ner här för submit advanced query, så kommer jag alltså ställa samma fråga, men har du ringat in det mer snävt. Och nu fick jag det mycket enklare för mig. Jag hade alltså 24 sidor att, eller länkar att gå till. Och jag tittade på dem här. EU på 10 minuter. GP tisdag, den kände vi igen sedan tidigare. Affärsvärlden, ja, jag hittar inte riktigt här. Europeiska unionen, ja, där var det inte riktigt. Det här med Maastrichtavtalet, där åkte jag ner när jag var på Telia, vilket jag inte visade filmen. Men på den första sidan hittar jag ingenting. Men om jag trycker på nummer 2 här så går jag alltså till den sid 2 av flera möjliga. Det visar alltså 10 taget. Och på den andra sidan så hittar jag då en ordlista som jag var nyfiken på. Jag tittar på adressen universum.se, vilket jag inte visste vad det var. Det var ett underbibliotek och jag gick dit, antingen där eller där, och kom till en hemsida som visade sig vara Svenska Arbetsgivareföreningen som har lagt upp.
Och de vinklar naturligtvis EU utifrån sitt perspektiv. Här kunde jag då naturligtvis läsa om olika saker, Europarådet, kolunionen, EMU och så vidare. Men när jag gick till EMU så fick jag läsa om det och fick en del information. Men jag gick tillbaka och såg på sidan här uppe så fanns det en annan sida. 52 uppslagsord om EU och socialdemokratisk politik. Och gick jag till den sidan så var det också en ordbok om alla olika typer som har med EU att göra. Och det här var ett långt dokument. Och även om det här låg i bokstavsordning och jag kunde scrolla här nere så tyckte jag att det var onödigt. Och då tänkte jag utnyttja en annan funktion av sök. Och det är när man har hamnat på rätt sida men texten är lång, dokumentet är långt. Då går jag till redigera och tar kommandot sök på den här sidan. Då får jag en liten förfrågan om vad jag vill söka. Då skriver jag då EMU här och begränsar min sökning till bara den här sidan. Och trycker på sök nästa. Ja, då kommer jag direkt till det stället och kan då läsa om Europeiska unionen från uppgiftslämnaren Svenska Arbetarpartiet. Här står att Sverige ställs sig bakom ett steg två av vägen till en monetär union. Inom EU hade man planerat att det tredje steget skulle börja träda kraft från och med 1997. Då skulle EU få en gemensam centralbank. Alla i den monetära unionen ingående länderna skulle få en gemensam valuta. Idag tror ingen att EMU kan komma till stånd före 1999 och så vidare. Och här hade jag då i min sökning tyckt att jag hade kommit rätt. Då har jag blivit mer informerad om vad det där med EMU egentligen är. Och jag utnyttjade att vara min fantasi i sökbegreppen. Och jag insåg också och konstaterade att det inte är helt enkelt. Små variationer i de här sökbegreppen kan vara avgörande. Och det gäller att hitta det unika sökbegreppet som träffar rätt. Och det tar en liten stund. Och många klagar på det här och säger att internet är värdelöst för att det går inte att hitta ordentligt. Men det är ju inte internets fel att det är mycket information att gräva i. Och det är upp till användaren att använda verktyget rätt. Och det gäller även om man söker i vanliga databassystem på kontoret, i kundregistret eller fakturaregistret eller liknande. Man måste alltså hitta ett unikt sökbegrepp och vara lite kreativ i tanken innan man trycker på tangenterna. Om man till exempel vill veta då vad en dollar kostar så tar man inte ordet krona och dollar utan man tar ordet växelkurs. Det finns mer om söktekniker att läsa om man går tillbaka till Alta Vista och tar knappen för hjälp här uppe till höger. Där får man också tips på hur man söker och avgränsar. Så det är rekommenderat att göra. Och ni kommer ihåg att man kunde också från och med nu använda adressfältet och söka genom att Microsoft Explorer var ihopkopplat med den andra amerikanska sökroboten Yahoo. Vi kommer att under 97 se en hel del svenska sökrobotar som är baserade då i Sverige. Först ut bland de amerikanska systemen var något som heter www.lykos.se, alltså .se i domänen Sverige och inte .com. Och skriver det, ja, då skriver vi fel. Vi måste ha ett W till här, sådär. Så kommer vi då till ett söksystem som byggt på den amerikanska tekniken, byggt av företaget Lykos, men som är då svenskrelaterat. Där jag då kan välja här nere att välja att söka på hela internet eller Sverige. Och då gör jag alltså en mer begränsad sökning. Om jag väljer att gå till ett annat ställe, Best of the Web, för att jämföra olika sökmotorer. Alta Vista är ju en sökmotor, Lykos en annan. Så vill jag poängtera att lyckas man inte hitta och söka i ett av systemen så kanske andra har indexerat sidorna annorlunda. Om jag går till den här sidan och går hit så kommer jag alltså att komma till Microsofts sammanställning av olika sökrobotar. Det innebär att vi har möjlighet att söka i flera olika system om vi då misslyckas i ett av dem. Låt säga att jag söker efter Kia Barven, vår kollega på Klickdata som gör utbildningsfilmer och väljer att söka till exempel i roboten Excite, så får vi ett annorlunda svar än om vi skulle söka på Alta Vista. Och det innebär att de visar olika former av svar. Vad det gäller Excites del så får man, som jag tycker är väldigt bra, en procentangivelse
innan hur mycket rätt det här var, hur högt uppe sökordet låg och hur sannolikheten är för att man har kommit rätt i en procentsats som vi ser här. Testar vi andra system så kanske inte det ger samma svar, och dessutom ändrar sig de här systemen efterhand, så att det ni ser på filmen kanske inte alls gäller när ni testar det. Men generaliteten i det jag säger gäller dock att använda rätt system och rätt sökmetod. Om vi går tillbaka till Microsofts sida som vi var förut, så ser vi också att det här är ofta vanligt förekommande att man har så kallade filters, det vill säga länkar till sidor som man själv har valt att tycka om. Det kan inte bara gälla företag som jobbar med sökrobotar, utan det kan ge en sån här sak som är i princip för många sidor på internet. Det är lite lustigt det där att man vill först att folk ska gå till sina egna hemsidor, och sen sätter man upp en länk och säger så här att här är massa andra bra ställen att gå till. Ungefär som att man skulle komma in i en affär och säga så här, det här är en jättebra affär, men där borta finns det bra affärer och ni kan gå dit också. Vilket är en egenskap som mediet ger. En annan sån konstig egenskap när det gäller telefax, det är att när man får ett telefax så står det oftast telefax som rubrik på faxet. Jag menar, kommer det från faxmaskinen är det ju fax. Det är en lustig egenhet med det mediet. Jag menar, jag har aldrig fått ett brev där det står brev längst uppe i posten. Men så är det. Olika kulturer utvecklar olika egenskaper. Nåväl, en liten utvikelse där. Men om vi går till ett annat intressant söksystem, så är det ofta så att ibland vill man söka lösningen efter ett problem. Och då finns det som heter nyhetsgrupp eller diskussionsforum, Usenet News, som vi senare kommer att se mer på. Men från World of Webs sökhorisont så kan vi gå till den hemsidan där de då har lagt upp ett söksystem inne på de här diskussionsforumen. Och det kan ju vara så att vi till exempel, låt säga att vi har ett utskriftsproblem. Och vi vet vilket märke vi har på skrivaren, men vi vet inte riktigt hur vi löser det här. Och låt oss säga att vi då har en skrivare av HP, printer och problems. Nu vill jag då naturligtvis inte framstå som ovän av HP, tvärtom. Vi har en på kontoret som har gått 180 000 exemplar och är hur bra som helst. Men låt säga att jag hade en fel drivrutin till den, eller någon ny programvara installerad som den här inte går till, och då vill jag veta det på internet. Då trycker jag på fan-knappen här. Och då får jag naturligtvis en mängd svar på samma sätt som vi får på alla söksystem. Och längst ner här till vänster så ser vi att det är olika inlägg som de har diskuterat i olika arkiv. Och det är bara att gå till den. Här står det regarding printer problems, och läsa den elektroniska posten. Och jag ser när det lades in och i vilken newsgrupp som det här har varit, och naturligtvis också författaren ute till höger här. Vi har ju varit inne på det här med att vi vill begränsa internets sökområde. När vi var inne på den här sidan som om jag går tillbaka till de fem senaste här, välkommen till Svenska Lykos, så kunde man alltså göra en regional sökning och en internetsökning. Det här är ju väldigt intressant. Vi har också möjlighet att göra det på Sunets server. En annan sån sökmotor där vi kan begränsa oss regionalt, inte bara till Sverige som ofta är vanligt förekommande, utan till olika länder, tänkte jag gå till nu. Och den heter Euroseek. Och de har en adress som jag skriver så här, euroseek.freeside.net. Och jag skickar iväg för frågan och kommer då till en annan sökmotor som ser ut så här. Här har vi då fördelen att vi kan dels som vanligt söka efter ett sökbegrepp, men vi kan också limitera det till en, begränsa det till en region. Det vill säga, om vi vill bara söka i en finsk databas eller en fransk eller dansk, så gör vi det. Samtidigt som vi då också kan söka till att det är bara ett visst språk som vi vill ha. Det vill säga, vi kanske bara är intresserade av svenska sidor vi söker, även om de ligger på utländska servrar. Och det kan jag då välja här.
Och det här är då väldigt intressant naturligtvis. Och framförallt är det här då ett europeiskt perspektiv, vilket är inte så ofta förekommande på internet. Som så ofta är det ju så att det är få eller ett fåtal entusiasters skicklighet som mot alla odds kan då skapa en sån här lösning och matcha multinationella företags jättesatsningar och som då användarna på internet blixtsnabbt kan ta till sitt hjärta. Och företag som har gjort den här alldeles eminenta sökroboten, det är ett litet företag i Hallonbergen i Stockholm. Och det märker man ju inte när man går in här. Enligt företag så är den här dessutom 50 gånger snabbare än då Infysik Ultra, som då påstår sig vara 1000 gånger snabbare än Alta Vista. Ja, och så håller du på. Och precis som man då ska söka en internetleverantör som har en bra relation mellan antal modem och abonnenter så att man alltid kommer fram, så ska man söka sig till en sökmotor som har en bra relation mellan användare och kapacitet, det vill säga sökmöjligheter kontra snabb svarstid och naturligtvis möjligheter på det här sättet. Ja, då har vi i det här avsnittet sett lite på de allmänna sökteknikerna som man kan använda sig av när man ska hitta och hur man tar sig till olika ställen. Det kan synas svårt att avgränsa detta till ett avsnitt i den här filmen när det egentligen genomsyrar allt man gör på internet. Men den som letar, han finner. Men man måste först behärska en del grundläggande söktekniker, och den får man bara genom övning.